Lisa. Hej Anders. Hej. Så dina erfarenheter av det här andningsprojektet, skulle du kunna dela med dig lite av dina tankar och funderingar? Jag upplever att det är bara positivt. Aha. Jag var lite skeptisk till den början vad det var. För vi hade ju hört att vi skulle ha yoga i skolan. Aha. Men att de äldre då istället fick medveten andning. Ja. Men så när jag träffade Magdalena så kände jag ju, åh vad det här var intressant. Aha. Alltså med en gång. Och så fick jag ju din bok. Aha. Och gick hem och började läsa. Och kände att jag har ju hållit på med träning och sånt mycket. Aha. Men och man har, jag har hjälpt, alltså inte bara barn men alltså vuxna. Det är ju att komma igång med träning och sådär. Mm. Men då pratar man väldigt lite om andning. Man ja. Pratar om rätt teknik i träning och man pratar om rätt kost och så vidare. Ja. Så att jag blev lite sådär. Mm. Kände att jag lärde mig även för min egen skull. Alltså ja. Reflektera över hur jag andades och när jag blev stressad. Mm. Kunde känna att ibland när jag åkte till jobbet kunde jag känna att jag blev faktiskt lite stressad i andningen just. Ja, och så kände jag att det här kan faktiskt hjälpa mig. Mm. Och sen framförallt så har jag känt att barnen har varit jättepositiva och ja. Nyfikna. Ja. Till, både till varje gång Magdalena skulle komma hit. För då tyckte jag att det var ett jättebra upplägg med en liten teori genomgång. Mm. Där de alltså, fick en kunskap också. Ja. Inte bara att du ska andas så här. Nej, utan precis. Utan varför. Den där lilla filmen om diafragman. Och, alltså, ja. Det fick ju dem att förstå lite mer också. Ja. Och sen att de, vi har ju en liten anslagstavla sådär att idag måndag så gör vi det här och det här och det här och det här. Mm. Och då har skrivit medveten andning. Och det har ju varit såhär, nu är det medveten andning Lisa. Så ja. Tar de fram sina redskap och ja. Sådär. Mm. Så att positivt verkligen. Och kanske inte tänkte så mycket på det under tiden att de blev lugnare. Nej. Men i efterhand när man pratar om och tänker på hur gruppen är, om man jämför med de andra två fyrfemmorna, att de är mer harmoniska ja. Och lugnare. Det är inte så mycket att man behöver, alltså det är inte så ofta man behöver höja rösten och sätta till dem på något sätt. Så jag tycker att hela gruppen mår bättre i det. Ja. Och sen det vet du jag säger... inte om det påverkar, det finns ju flera faktorer. Ja, det, så är det ju alltid, men det är intressant när jag pratar med barnen här att samtliga i princip säger att de upplever ett ökat inre lugn och större förmåga att koncentrera sig. Mm. Och så säger de, ja men en del säger då, jag pratar mindre. För det är ju ett sätt att fly från det här. Och nu är det jobbigt att räkna matte här, nu kan jag inte koncentrera mig. Ja men då pratar jag med kompisen, kolla vad de gör. Och sen, så flera nämner då att de... gör mer det de ska, de springer inte runt. Nej, precis. För jag tänkte säga just det att många gånger så är det att man får se till dem att de inte sitter på sin plats. Ja. Och det har man sluppit på ett helt annat sätt. Okej, okay. Ja. Mm. Och det kan ju vara ett tecken på det då, det just de säger. Mm. Mm. Och jag sa, ja men lugn, är det inte bra att stressa? Mm. Nej, säger de. Och fler, ett par har sagt, ja men stressa till skolan. Och då har insett, ja men det behöver jag inte. Det spelar ingen roll om jag kommer en minut för sent. Nej. Och bara att vända det, att det inte... har de upplevt som väldigt positivt. Att kunna, de kommer inte för sent ändå, men de gör det med en helt annan inställning. Ja. Mm. Att det verkar som att flera av dem har hittat ett verktyg då. Mm. Och det är ju... otroligt, för det tänkte jag inte. Jag tänkte lite, men de kanske är lite för små. Ja. Från början. Ja. Och den här enkäten som de skulle fylla i. Och kommer det här verkligen ge er något? Ja. Att utläsa någonting av det. Men, och även att de reflekterar så mycket redan. Ja, de gör det. Jag, nej, jag andas ju åt fel håll. Och, nej, det här kan jag när vi pratade om någon lektion som var andas genom sin rädsla. Ja. Nej, det går inte. Jag tänker på spindlar i alla fall. Ja. Alltså att de faktiskt känner... Och någon tyckte säkert att det var bra också. Men just en sån reflektion. Ja, ja, jo. Det precis. Är fantastiskt. Så är det något du skulle rekommendera till andra klasser? Verkligen. Ja. Tycker jag verkligen. Ja. För vi pratade lite om det, hur man ska bara omsätta i de här två grupperna. Ja. Men att man kanske skulle behöva någon liten typ av manual. Lite enkelt vad jag ska gå igenom för att det ska bli... bra med det också. Ja, precis. Alltså så att, jo. För jag har ju de andra ibland, som jag hade alla fyrorna häromdagen när de skulle få sina majblommor. Och alla var liksom såhär, och kapa ut och sådär. Ja, ja. Så bara, nu sliter ni era ögon
Och så försökte jag visualisera det här ankaret. Att man, och då märkte man ju för det första bara vilken skillnad det var på de eleverna jag hade haft. Och de andra, för de andra blundade så här. Slut ögonen, låt dem bara falla ihop. Ja. Öppna upp. Och så sätter sig vissa så här liksom. Ja. Alltså att de, de spänner sig istället för att slappna av och öppna upp. Ja. Och sen hur då de andra eleverna kunde, nej du ska bara andas inom näsan. Alltså sådär. Ja. Så att, och de är väldigt nyfikna på vad vi gör. Ja, det är klart. Ja, men det blir ju så. Mm. Flera har ju märkt det också när de idrottar då. Och har insett någonstans att när jag är ute på planen, om det är innebandy eller fotboll eller handboll eller vad de gör, någon dansar. Då är det ju att man har lite turbon inlagd. Men om man sen sätter sig på avbytarbänken, då behöver man inte ha turbon inlagd. Och då har de kunnat andas genom näsan, andas lugnare. Och då märker de att de har lite större uthållighet. Mm. Och det som fastnar verkar vara att jag syresätter mig bättre. Ja. Jag får mer syre. Mm. Det tror jag att du kommer få höra från femmorna några. Det är ju en hel del killar som håller på med handboll och fotboll. Ja. Och de har ju berättat om, när man har frågat lite, vad har ni använt det här någon annanstans när än i skolan och sådär. Mm. Och då har de sagt att de har påpekat till varandra när de har suttit kanske och väntat på att gå in på en match eller så. Nu syreladdar vi. Och det tror jag att de tog ifrån någonting som Madeleine berättade om, något hockeylag eller sådär. Men att de faktiskt anammar det lite. Ja. Ja, men så jag är överväldigad att det är så positivt. Mm. Jag tycker det är fantastiskt. Mm. Ja, det är kul. Och det är ju, om man tänker sig, nu har de inte kört så länge. Alltså, några veckor är ju egentligen ingenting. Nej. Tänk om man kollar om de har med sig det här verktyget om 3 år. Vad som hänt då. För det ena bygger ju på det andra då. Mm. Bara hålla det liksom uppe. Ja. Se till att man håller kvar precis. Och som någon hade fått bättre sömn och vaknat piggare. Då har man ju brytit en ond cirkel. Och då lägger man ju istället gå i en positiv riktning. Verkligen. Mm. Som på sikt säkert ger resultat. Mm. Ja. Och de börjar påpeka till sina föräldrar. Ja, precis. Så det sprider sig ringar på vattnet. Ja, det är roligt. Men en utgångspunkt jag har haft, det är ju just det att vi lär oss 1000 saker. Mm. Men vi lär oss inte det egentligen absolut viktigaste av alla. Nej, vi lär oss inte hur vi ska andas. Nej, det är... Visst är det lite intressant? Ja, det är det verkligen. Hur kommer det sig? Hur det kommer sig, ja. Men väldigt lite fokus på överlag. Alltså om man inte... Ofta är det kanske när man går på yoga. Alltså sånt där då. Ja. Yoga eller sådär. Ja. Men eller först kanske när man mår dåligt. Man går in i väggen. Alltså för det hör man ju vissa kollegor som har varit på väg och blivit sjukskrivna. För att då har de varit på yoga och då har de börjat gå och prata med någon. Och just hur viktigt det är med avslappning och allting. Men kanske först då. Ja. Och då är det ju ofta för sent. Kanske. Inte för sent. Ja, eller i alla fall väldigt... Det är stor skillnad att få kunskaper med sig när man är 10 än när man är 40. Mm. Ja. Ja, men jättebra. Mm.